här är Eddie som jag berättade om. Där är vi Sam, stallets enda kille. Du har ingenting att säga till om på det här stället. Fattar du det? Få lite vuxen du. Nej. På den här ridskolan slåss man inte. Finns det plats för en till? Det kommer att gå hur bra som helst.